Vi växlar över till kallblod igen och årets sto. Det är fyra stycken ston som sagt var, och de nominerade är kandidat nummer ett, Norheim Borka, uppfödare Scheivol Egil, Norge, ägare Stall Olympic AB Årgäng och tränare Øystein Tjomsland. Fem starter i Sverige 2020, två första pris och ett andra pris. 526 000 inbringat i Sverige. Vann försök och final i derbystoet, vilket inbringade 500 000 kronor. Pegasus Mia, kandidat nummer två. Uppfödare Värsingestallet Alltjänst HB Sala och ägare stall Pegasus Mia. Tränare Niklas Westerholm. 11 starter, 5 första pris, 5 andra pris och 1 tredje pris. Största vinstsumman togs med tredjeplatsen efter galopp i stokkriteriet på Namnero. Kandidat nummer 3, Pyckolina, uppfödare Bo Torstum och Hackås, ägare Martin Lundahl Liden och tränare Martin Lundahl. 6 starter, 4 segrar och 1 tredje pris, 205 500 kronor intjänat. Största segern på Umåkers V75-dag på juldagen med 100 000 kronor i första pris. Kandidat nummer 4, Sundbonova, ägare Sundbo El AB Söderhamn, ägare Vega Jonsson med flera, tränare Robert Skoglund. 23 starter, 4 segrar, 2 andra pris och 5 tredje pris inbringade 368 700 kronor. Vinnaren i årets kallblodiga sto hade formen på topp lagom till derbystoet i Östersund, där hon segrade i såväl försök som final. I finalen vann hon närmast före stallkompisen Brännebärna, och vinnaren är Norheim Borka. Norheim Borka, Jimmy Jonsson, fantastisk både försöksseger och finalseger i svenska stodarbyt. Och tvåa bakom Norheim Borka var ju Brännebärna, vilken kväll. Ja, det var riktigt bra kväll där, var 1-2-3 derbyt där också. Stoet. Norheim Borka då, vad karaktäriserar henne? Ja, bra styrka, kanske inte den här riktiga toppfarten som del andra utav stona hade där, men bra styrka och så här. Väldigt OM också. Och Øystein är ju fantastisk chansande att hitta de här hästarna. Nu är det Stall Olympic som äger den här, och har ju många hästar som ägs av Bergsåkers Trotters. Har du koll på hur han går tillväga för att hitta de här duktiga härstamningarna? Ja, han kan väl stamboken bra så här, så han söker väl, och söker väl upp dem ganska tidigt också och ser vilka de har betäckt med de här bra stolarna. Så kan man knyta dem till sig dem ganska tidigt. Grattis även till den här titeln, Stall Tjomsland, Stall Olympic och Jimmy och Anna-Karin Jonsson. Tack så mycket. Och samma där Patrik, de är ju travmaskiner vad man kan se. Ja, det är de verkligen, och de som är övriga är nominerade var väl inte riktigt i hennes klass, va? Men de börjar nu att ta upp jakten på Norheim Borka, det är helt övertygande. Vi har sett Piccolina som har vunnit lite grann, Pegasus Mia har ju varit i Norge och startat lite grann, så att nej, hon ska inte sitta säkert där uppe på tronen. Nej, Pegasus Mia och Niklas Westerholm blir spännande att fortsätta och se under 2021. Ja.